Nu sitter vi här uppe vid kalkbrottet vid Stora Vika. Och vi ska försöka visa hur stort det är. Det är jättestort. Så filmar jag runt här. Ser ni? Den här kanten är ovanför vattnet. Jag tror att den är 3-4 meter ibland på vissa ställen här. Och den är kring 5 meter hög. Så man kan gå runt här, kalkbrottet. Och det är många som badar här, men jag förstår ju att om det inte är någon som vill att de ska bada, för där har du ju där alla stenar ligger, och om någon börjar röra på sig så då kan det bli lite panik där borta. Eller vad säger du, Hanna?